Sändningen presenteras av Sportbladet och V75. Ny förlust för jumbolaget Brynäs. Hör lagkaptenen Janne Larsson om krisen. Nu har de kommit igång. Svenska mästarna upp i serieledning. Och så lär Kärlekhem ut sina bästa hockeyknep till våra största talanger. God afton, hjärtligt välkomna till Hockeykväll. En tredjedel av serien är nu spelad. Vi vet att HV71 hittills varit det bästa laget, att Timrå varit den största överraskningen och att Brynäs varit en gigantisk besvikelse. Vilka spelare som varit dominanter har vi nog alla våra idéer kring. Challe, han har listat de fem bästa spelarna. Det kan inte ha varit lätt. Nej, det finns ju en hel del bra spelare i elitserien, men det var roligt i alla fall. Ska vi titta vad du har kommit fram till? Ja, på med bilder här ska vi kolla lite. Ja, Joakim Gage är den målvakten som räddade Djurgården inledningsvis när de hade det tungt och räddade många poäng åt dem. Micke Karlberg har gjort det väldigt bra i Leksand, spelar mycket bra där tycker jag. Och så har vi då 3-2-1. Magnus Kahnberg, Jari Tolsa, Joel Lundqvist, dagiskedjan eller dragkedjan som de kallas i Göteborg. De har ju gjort en mycket bra säsong så här långt och har ju utvecklats sen förra säsongen. Hur motiverar du att Joel Lundqvist är bäst i elitserien så här långt? Ja, han leder ju den här kedjan som spelar en väldigt positiv och framåt hockey och gör det väldigt bra och börjar bli en... Inte en härförare kanske mycket att säga, men någonting åt det hållet som den centran är. Joel Lundqvist, bäst i elitserien. Bäst i elitserien enligt Charlie Berglund, vad säger du om det? Ja, det var väl för jag jämförde med Peter Forsberg på Kärlekhem, det var väl därför då. Tror du det? Ja. Nej, men poängkung och med landslaget, det måste ligga något i det. Nej, det är klart det har gått bra, men inte topp i elitserien, det är det inte. Bryr du dig om en föredettingslista? Ja, han har ju mycket vettigt att säga, så det är klart man bryr sig. Senare återkommer Challe med säsongens fem toppar så här långt och det kan ju faktiskt vara nog så trevligt. Det här är kvällens elitseriematcher. Djurgården-Frölunda, Färjestad-Leksand, Luleå-Brynäs, Modo-Linköping, Södertälje-Malmö och Timrå-HV71. Det är kris hos de tolvfaldiga svenska mästarna Brynäs. Laget ligger fast förankrad i bottenträsket och ikväll väntade bottenfinal mot Luleå. Elitseriens mest pressade man just nu kom till Luleå med en vinst på 13 matcher. Dessutom med skador på 6 ordinarie spelare. Esko Nukkelainen vill inte gärna prata, vi förstår honom, för ingenting vill fungera för Brynäs. När lägena väl dök upp så kändes det på förhand som om Brynäs skulle missa. Som om Luleå näst sist i tabellen var mycket bättre den här matchen. Knappast. Ett ordentligt hemmanfall i första perioden. Sandströms passning till Jonas Rönnqvist och Jamie Rams räddning. That's it. 0-0. Och bara så usel elitseriehockey. Och sämre skulle det bli. I andra hade nog inte ens empatiprofessorn Leif Bork orkat hitta något att glädjas över. Brynäs i varje fall lite bättre. Och det är ju inte Nukkelainens fel att Niklas Ang har lyckats missa det här läget. Jag tror det är två lag med ganska dåligt självförtroende just nu. Det står ganska mycket på spel också. Man vågar inte släppa till och safear man heller och gå fram. Och kanske fel medicin, men det blir ju ofta så. Vill man se mål får man gå på fotboll? Aldrig. 0-0 höll sig fram till 3:51 i tredje. Thomas Berglund styrde in sitt första för säsongen. Bulans enda anteckning i matchprotokollet idag. Inga utvisningar för minst 2 minuter. Stackars Brynäs hade sina möjligheter men kunde inte göra mål. Och när Luleå fick läget i 5-3 då small det bakom Jamie Ram. Hans Uskowski sist i trissan. Och så typiskt att Brynäs skulle få göra sitt mål när det kändes för sent. Tommy Fodrin drog till och träffade Ove Molins klubba. En seger på 14 matcher, men Brynäs-spelarna står upp för sin tränare. Det är vi spelare som måste ändra på det här. Vi har bra spelare i det här hockeylaget. Och det, jag tycker stundtals att det visar att vi hänger med alla lagen. Så att det gäller att sätta ihop det i 60 minuter. Om du hade fått bestämma... Tror du, ska Esko vara kvar då? Ja, det tycker jag. Det är inte han som är på isen, eller? Det är vi. Det är också en inställning. Ja, men han kan inte spela åt oss, eller? Han är vår tränare och det är vi som ska utföra det han säger. Så att, gör vi inte det tillräckligt bra så förlorar vi i matchen. Alltså, det, så enkelt är det. Det är för lätt att säga att man ska sparka en tränare.
Förlust för Brynäs igen alltså. Challe, nu känns det som att ledningen måste göra någonting. Vad är ditt recept? Ja, jag tycker man ska jobba vidare. Alltså, nu har man i och för sig förlorat två raka matcher här på slutet. Men man har liksom, man lyckats täta till, man har inte släppt in så mycket mål. Och jag fick lite rapporter från Frölunda-spelarna att i tisdags spelade Brynäs riktigt bra, skapade mycket chanser. Och det är viktigt att ha med sig, att man skapar mycket chanser. Ja, men det blir ju förlust på förlust på förlust på förlust. De är hopplöst sist i serien. Ja. Kan nya spelare vara någonting? Det kan det absolut vara. Det har man säkert ute och pejlar också. Men nu har man en match på lördag här. Man har Modo. Och den matchen är jäkligt viktig. Kan man vinna den och få sen gå till uppehåll här under landslagssamlingen så kan man samla ihop nya krafter där. Ska tränaren Esko Nokelainen få foten efter uppehållet? Nej, det tycker jag inte. Det finns ju lediga tränarnamn. Torne Bendelin, Dan Hober, John Släpp. Ja, det finns det. Ja, man kan hämta mycket namn som helst. Men jag tycker man kan köra ett tag till med Esko att han verkligen får jobba vidare. Med oss direkt från Luleå nu Brynäs lagkapten Janne Larsson. Hur pass nära var ni att vinna ikväll? Nej, idag tycker jag vi hade stora chanser att vinna. Vi skapade mycket klara chanser och släpper inte alls till så många heller. Men tyvärr så sätter vi inte chanserna och då slutar det så här. Varför vinner ni inte en sån här match? Ja, det är väl just det så att vi inte är tillräckligt kalla när lägena kommer utan vi kanske stressar lite eller ja. Vi skjuter för nära stolpen och så skjuter vi utanför istället, så att, lite okyliga. Janne, ni har släppt in lite mål de två sista matcherna. Är det någonting ni har pratat om att försöka täppa till ordentligt för att sen börja bygga upp den vägen så att säga? Ja, det har vi har gjort små ändringar i spel också och försöker bli tätare i mittzon och kunna bryta i mittzon och vända spelet lite snabbare och därmed släppa in mindre och skapa mer farliga chanser framåt. Hur pass jobbigt upplever ni spelare det som just nu inträffar? Ni ligger hopplöst sist i tabellen. Ja, det är klart att det är en väldigt jobbig situation och man har grubblat och mycket här den här tiden som har varit. Men nu känns det ändå som att vi är på väg åt rätt håll och kan vi helst nu vinna på lördag mot Modo så har vi uppehållet på oss sen och träna igång ordentligt. Jag vet att ledningen har satt in några psykologer som har snackat mer. Har det hjälpt någonting? Nej, vi har inte pratat med några psykologer utan det är någonting vi ska börja med här framåt här. Det är någon sorts teambuilding-grej som jag inte vet riktigt vad det är än. Tror du på det? Ja, det är svårt att uttala sig vad det är för någonting när jag inte vet vad det är, men förhoppningsvis är det väl någonting vi har nytta av. Har ni spelare fortsatt förtroende för tränaren Esko Nokelainen? Ja, den frågan har vi fått många gånger nu och han har absolut fått fulla förtroende. Vad kommer att krävas nu för att ni ska vända den här negativa trenden? Ja, det är väl fortsatt hårt jobb och jobba vidare enligt det här vi har ändrat lite grann på nu då. Sen förhoppningsvis få lite flyt och få en utdelning och få lite medgång. Lycka till i fortsättningen, Janne. Tack för att du var med oss. Tack så. En som inte platsar på Challes lista över de fem bästa spelarna i serien är Timrås succéback Martin Lindman, nybliven landslagsdebutant. Men i klubblaget är Lindman ett viktigt verktyg trots en nästan tom meritlista. Det här är ju överlägset min största merit så att det är svårt att se de andra merit med brittisk mästare. Det klingar naturligtvis inte hälften så högt men... Ja, det här är roligt. Det här är det som har gjort att du har kommit med i Tre Kronor? Ja, det kostar att spela hockey, men det ska du göra också. Martin Lindmans Timrå fick en kanonstart hemma mot serieledande HV71. Poängkungen Valdre Krykov trampade runt returen från Tre Kronors målvakt Stefan Liv tog David Halvarsson hand om 1-0 efter 3-14. HV fick omgående två numerära överlägen. Bäst chans att kvittera fick Anders Husko och Kimmo Kappanen i Timrås mål. Lindman som gör sin första säsong i elitserien hade ett avslut i första perioden. I Timrå finns ytterligare en landslagsdebutant, Niklas Nordgren. Och det var han som frispelade Krykov efter 1-0-4 av den andra perioden 2-0. Lindman är en bra puckhållare men här ställer han till det för sig. Peter Ekelund kunde kontra i spel 4-5. Den nyblivne landslagsmannen var sugen på att göra sitt tredje mål för säsongen men Lindman kom bara nära. Efter tre raka förluster blev det vinst för Timrå. Krykov svarade för sin 16:e poäng i år då han spelade fram Christian Sjögren till 3-0 i mitten av tredje perioden. 4-0 satte Niklas Nordgren på passning från Christian Söderström. Liv uppgiven. Jag tycker att jag fick så mycket hjälp heller, så jag vet inte. Men så är det ibland. Liv fick kapitulera ytterligare en gång och HV har bara en poäng på de fyra senaste matcherna. Timrå imponerade och vann med 5-0 inför 4778 personer. Christian Sjögren, tvåmålsskytt. Nej, lagen sats från början till slut. Vi spelar riktigt bra. Vi går in och spelar säkert i första, sen bygger vi på det. Jag tycker inte ger HV en chans ikväll och vi spelar riktigt bra. Det var skönt.
Var du landslagsmässig? Nej, det vet jag inte. Laget var väldigt landslagsmässigt idag. I Karlstad mötte hemmastarka mästarna Färjestad borta svaga nykomlingen Leksand. Vi såg två lag som med framgång störde varann högt upp i zon. Resultatet blev en mördande tråkig första period där chanserna mer uppstod på grund av schabblande försvar än konstruktiva anfall. 8050 i en fullsatt arena kände sig blåsta på underhållningen. Färjestad vann i alla fall skotten med 11-2 och var närmast mål när Thomas Rodin träffade stolpen 15 sekunder före paus. Den andra perioden blev ännu tråkigare. Bara målvakterna höll klass. Sinue Wallinheimo avväpnade Tobias Holm och Jean Gauthier tog hand om Marcel Jenny. Samtliga utespelare var mer eller mindre fega och sega. Gauthiers nolla sprack i slutperiodens första minut. Ett ruskigt slagskott i krysset signerat backen Per Lundell och den duktiga kanadensaren var chanslös. Bara halvminuten senare, Thomas Rodin höll i och höll i och höll i och ställde Gauthier med ett snabbt skott. Rodins åttonde fullträff. Det är backarna som gör Färjestads mål i vinter. Nu var det hemmalaget för hela slanten och Leksand som bara tagit 2 av sina 17 poäng utanför Dalarna rusade mot en ny bortanolla. Ett tröstmål blev det ändå. Tobias Holm spräckte Wallinheimos dröm när bara 9 sekunder återstod. Retligt, men nu trivs finländaren i lila gul tröja. Well, I mean there's going to be some pressure on me, but hey, when the puck is coming to me like 130 kilometers per hour, I can't really take any pressure out of that. So I'm just there to do my job and hopefully that's going to be enough. And when can we make an interview in Swedish? Ganska snabbt. Färjestad är på gång, det har vi sagt nu några torsdagar, men de känns som att de bygger upp någonting som kan leda väldigt långt. Ja, men det här är ett klassiskt scenario på ett mästarlag, att man är lite svårt att få igång ordentligt säsongen efteråt. Alltså det är lite motivation. De har ju ett jättebra lag i år också. Mer elitserie i socker och ett avsnitt av Kallekam ser ni strax. Först det här. Välkomna tillbaka. Malmö har elitseriens sämsta bortafacit med sin enda futtiga inspelade poäng på 7 bortamatcher. Måltorkan är också talande. Skånelaget har bara åstadkommit 7 mål på borta is. Malmö brukar ofta åka på stryk utanför Skånes gränser. Bara en poäng på 7 bortamatcher och bara 7 mål. Petri Limatainen gjorde det 8:e. I den 8:e välplacerat 1-0 4-16 in i första perioden. Men ett lag är sällan så sårbart som direkt efter ett mål. Tänk att det stämmer så ofta. 14 sekunder efter 1-0, 1-1, Patrik Zetterberg. Malmö vann mötet i Malmö med 4-1. Micke Hannola gjorde 2-1 tid 16:38 och Malmö gav intryck att vara på väg mot ett trendbrott. Johan Nogren styrde med låret in 3-1 på skott från Petri Limatainen. 3:38 in i andra. Malmö i spel 5-4. Sen kröp bortaspöket in i Malmös bås och gjorde sig påmint. Jukka Tillikainen reducerade och han gjorde det snyggt efter 5-0-5. Och det skulle stå 3-3 efter den andra perioden. Peter Larsson kvitterade efter samarbete med Robert Karlsson. SSK som vunnit 6 av de 8 senaste var på gång. Patrik Zetterberg gjorde ju 1-1. 2:38 in i tredje gjorde han 4-3. Södertälje ledning och 6 minuter senare spelade nyss nämnde Zetterberg fram Peter Ahola 5-3. SSK vann hemma igen. Malmö förlorade borta igen. Nej, det är inte bra. Det ljuger man om man säger någonting annat. Det är för dåligt, va? Men som tur är så har vi spelat så pass bra på hemmaplan så vi har hyfsat med poängen då. Va? Vi hade väl sett att vi hade kanske vunnit, haft 2-3 poängar på bortaplan till och legat 7-8 istället. Seriens formstarkaste lag är Södertälje. 4 raka vinster. Vad är det för förklaring du har till det? Ja, de har ju fått igång sitt spel ordentligt och de litar ju väldigt mycket på Roffe Vanhanen i målet och bygger utifrån det. Och det är oerhört starkt också att vända ett 1-3 underläge även om det var på hemmaplan, och det här har man med sig naturligtvis framöver också. Nästa arena, Camp Allen i Örnsköldsvik, mötet Modo Linköping. Linköping var spelmässigt bättre, men det var Modo som stod för målen. 1-0 i början av första perioden och här i andra glider pucken in på nytt. Stefan Öhman, målskytt. Mikael Sandberg, nybliven landslagsmålvakt, inte helt säker i sitt ingripande. 3-0-målet kunde däremot inte Sandberg lastas för.
Jonas Almtorp helt fri, han avslutade distinkt. Linköping fick betalt för sitt bättre spel. Mattias Axner kunde reducera, men Modo vann matchen med 4-1 efter att ha satt en puck i tom bur i slutminuten. En av höstens stora behållningar i elitserien är Frölunda, ungdomarnas formidabla succé. Magnus Kamberg, Joel Lundqvist, Alexander Sten och Jari Tolls har tillsammans svarat för 49 poäng. Men kvartetten har en hel del kvar att lära. Här är veckans avsnitt av Kärlekhem och jag vill varna känsliga tittare för våldsamma inslag. Så häng med här nu i Challes hockeyskola, för nu ska jag lära ut till unga grabbarna här Challes fula knep som är bra att ha på rinken. Kanske inte riktigt domarvänligt, men de är bra att ha. Och framförallt nu när de ska ut och spela internationellt också med landslagen, så behöver de kunna det här. Okej grabbar, det är dags. Sitt inte där och snacka skit nu. Nu kör vi. Jag börjar med en variant som kallas enhandan. Har ni någon koll på enhandan? Nej. Ni har aldrig sett Micke Johansson lera hockey? Han är världsmästare på enhandan. Viktigt med enhandan. Låta handleden jobba. Låt inte domaren se någonting. Alex hockey dribblar, som han ofta gör. Kom i kapp. Sätt klubban på låret här. Så, hävstångsvarianten va? Kolla på Micke Johansson. Han är grym på den där. Ofta räcker alltså. Han åker in med sin korta jävla klubba. Så lägger han den bara så här. Han åker inte ut ofta för åkning heller. Det där ska vi inte ha med sen. Men. Fulaste spelare i elitserien. Och då är väl naturligtvis en Frölunda-spelare. Nej. Jardemyr tycker jag. Ja, fast det är ju ändå tur att vi har Ronny med i vårt lag tycker jag. Fast han är lite mer ful utseendemässigt än... Ja. Ja, vem är fulast? Magnus Johansson tycker jag. Ja, han sliter ut en klubba på träning så mycket som han hockar. Knoppsnurren, kliv upp bredvid spelaren. Kan vara bra. Här är bra att använda tekningssituationer. Snurra knoppen så här. Jag lovar, spelaren kommer ingenstans. Okej, varsågod och åk. Snacka om närmarkering. Bästa målvakt? Livet bra, tycker jag. Psykfinnen hörde jag här borta. Norrarna är vårt lag. Bästa svenska spelare genom tiderna? Ralle! Ja, det är ju Challe och Peter Forsberg. Ungefär lika standard. Vi ponerar här nu att jag har inte vunnit en tekning här mot unge herr Lundqvist. Och istället för att sikta in mig på att vinna pucken så går jag in och märker han. Jag gör helt enkelt så. Rätt upp på hans hand. Och skulle det här nu inte funka med handsktricket, ja då får man helt enkelt dra han på knylan istället. Det känns. Ah! Ah, inte helt schyssta metoder, men de kan fungera i ett tätt slutspel framförallt. Nej, gubbar. Nu får det räcka med en kärlek hemma. Nu tar vi gubbar. Ja, men nu har vi chansen. Gött boy. Det var så dåligt att det inte var i alla fall inte. Dagiskedjan fick från Globens bänk se två individuellt starka prestationer inledningsvis. Mattias Tjärnqvist med teknik för Djurgården utan att få utdelning. Och Jens Karlsson med dödsförakt för Frölunda. Stockholmarna skapade flest chanser. Daniel Raffner direkt från båset. Och Kristoffer Ottosson på returen, men Fredrik Norrena klarade där med viss hjälp. Djurgårdens spel 5-3. Björn Nord var skottsugen med två man mer på isen. Kul match, mycket fart och fläkt, men mållöst efter en period. Veteranen Niklas Andersson trampar igång i andra. 1-0 till Frölunda under armen på Joakim Gage. Dagiskedjan då? Ja, Magnus Kahnberg bjöd på den här dragningen, annars var det inte så mycket mer. Istället Djurgårdskvittering. Juha Joenvärre styrde in Daniel Rudslätts dragare. 1-1 och Lundqvist var imponerad av Djurgården. Första matchen i höstas så var det väl klassskillnad kanske, men nu alltså de är bra. De är ett lag på över halvan helt klart. Och bättre skulle de bli. Fredrik Lindqvist hittade en minimal lucka i närmsta krysset. Niklas Andersson kvitterade med sitt andra mål innan Djurgårdens poängkung slog till. Kristoffer Ottosson, ett av de enklaste i höst, betydde åttonde målet för säsongen.
Sen fick vi se Challes rackartyg. Tolsa provade en av Challes fulingar på Björn Nord i slutet, men det hjälpte inte. Istället kan Ottosson fortsätta skylta med att vara poängbäst i Djurgården. Han avgjorde i tom bur 4-2 till stockholmarna. Och så här gick det ikväll. Djurgården Frölunda 4-2, Färjestad-Leksand 2-1, Luleå-Brynäs 2-1, Modo-Linköping 4-1, Södertälje-Malmö 5-3 och Timrå-HV71 5-0. Tabellen har följande utseende en omgång före landslagsuppehållet. Kommentar? Ja, Djurgården börjar ta sig upp och komma riktigt nära här, även om Timrå vann idag. Det var en viktig seger för Timrå här, annars hade de haft 4 raka torsk och det här var bra för dem inför uppehållet nu. Brynäs har 7 poäng upp till Malmö som är nästjumbo, det är väldigt, väldigt många poäng. Ja, 7 poäng är mycket, men vi vet ju också att det är 3-poängssystem och det vänder snabbt när det väl vänder. Mm. Om det vänder, kanske man ska tillägga. När det vänder. Mikael Karlberg är en av de som är på Challes lista över de 5 bästa spelarna. Denne Karlberg toppar också elitseriens poängliga. 19 poäng för Mikael Karlberg, det är en stor överraskning. Ja, alltså Mikael Karlberg har alltid varit en kreativ spelare och framförallt bra framspelare. Nu har jag hängt dit 6 puckar också. Men sen tycker jag också att han har agerat bra i det övriga spelet också. Patrik Zetterberg i Södertälje svarade för 3 poäng ikväll tillsammans med Valeri Kryko, poängbäst i den här omgången. Nu ska Challe göra sig till ovän med 5 elitseriespelare, nämligen de som floppat mest så här långt. Ja, det var inte så roligt att plocka ut flopparna, men Peter Andersson Malmö vet jag kan mycket bättre. Det gäller även Thomas Forslund, Niklas Kronvall Djurgården har jag höga krav på. Jag har sett han själv, jag vet ju vad han kan. Ovo Molin måste göra mycket mer för att Brynäs ska komma ur det här. Och Sino Wallinheimo tycker jag är långt ifrån det som Martin Gerber presterade förra året, men han var också extremt väldigt bra. Men Färjestad leder serien. Ja, men de har ett väldigt bra lag också. Men vi vet att Färjestads ledning gick ut och sa att Wallinheimo är lika bra som Gerber. Det är han inte. Sinoe Wallinheimo, största floppen så här långt. Yeah, I mean up and down. I had a little problem there in the first, but now I think the team is playing better and me and Mika Kettinen, we are playing better. So it's just part of the developing of the season. I mean everybody knows what kind of team we are and we're getting warmer and warmer all the time now. Tävlingsdags. Vi söker kvällens snyggaste mål. Alternativ 1, Timrås Christian Sjögren, ensam med landslagsmålvakten Stefan Liv, iskall avslutning, 3-0 för Timrå. Alternativ nummer 2, Stefan Öhman i Modo, framspelad av Pierre Hedin i matchen mot Linköping, målet i nummer 1, överläge. Alternativ nummer 3, Fredrik Lindqvist i Djurgården hittade en minimal lucka hos Fredrik Norrena i Frölunda buren. Ring och rösta! Som tredje pris vinner du de här spelen. Rocky är tillbaka i ett slagkraftigt spel. En riktig knockout. Blev du rädd på 80-talet kommer du garanterat att hoppa högt. Det är vansinnigt och det går fort. Lätta aldrig på gasen. Som andra pris vinner du Sveriges mest använda hockeyhjälm. Dessutom vinner du den hetaste hockeyskridskon just nu. Med extern och skällfunktion och stainless schema. Som första pris åker du och en vän till Helsingfors på ett av Östersjöns finaste fartyg. Ni får 2 dagar och en hotellnatt i staden. Dessutom biljetter till matchen Sverige-Ryssland i Karjala Cup den 9/11. Och telefonnumren som gäller Christian Sjögren 078 410 21, Stefan Öhman 410 22, Fredrik Lindqvist 410 23. Tack för visat intresse den här torsdagen. Hockeykväll är tillbaka om 2 veckor. Vi gör ett uppehåll nästa vecka. Då är det landslaget som gäller. Må så gott, sov så gott, ha det bra. Hej! Sändningen presenterades av... Sportblad.